Hej allesammans, välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska vi testa lite nytt smink ifrån Dollar Store. Ni är alltså så himla många, alltså på riktigt typ 100 personer som har skrivit och bett mig att testa det här nya märket som heter 183 Days by Trendy Lab från Dollar Store. Och det här är smink som kostar 10 eller 20 kronor, helt galet billigt alltså. Och idag ska vi alltså se om det är någonting att ha. Och jag har hittat mascara, highlighter, brynprodukter, puder, setting spray, alltså förlåt, men hur gulligt. Är inte det här det sötaste setting sprayet ni har sett i hela era liv? Kolla. It's a bunny. I love it. Vi ska i alla fall testa allt det här idag. Jag hoppas att ni i alla fall är taggade. Oavsett, jag tänker att vi börjar med ögonen. Så vi snurrar in er lite grann och kör igång. Okej, jag har lagt på ögonskuggsbasen. Det första som jag har till ögonen då är, det fanns två paletter, för jag köpte båda. Jag ska bara ta bort de här klistrapparna, jag blir vansinnig. De här kostar 20 kronor styck. Och de känns ganska bra. Jag hatar när det sitter prislappar precis på liksom produkten. Förlåt, men det är väl ingen som vill ha det kvar. Jag får ta bort det sen. Men det är i alla fall två stycken olika. Och den ena är mer skimrig och den andra är mer matt. Och det här är då den skimriga. Den här heter Dazzle Eyeshadow Palette. Och den ser jättefin ut. Det är också en vit och en svart. Vi får se vad vi använder. Men de skimriga i alla fall ska vi använda den här. Och sedan är det Gossip som är den andra. Och den är matt. Är det någon som har pillat i? Det kanske är jag själv, men jag tror inte det. Jag tror att det är någon annan som har gjort det. Spelar roll, där är i alla fall de matta, så att jag tror att det är de vi kommer att leka med i första hand. Vad ska vi göra? Ska vi börja med att swatcha några kanske? Jag rörde ingenting i butiken. Ska jag se här. Jag tror bara tre stycken. Jävlar. Jag tror bara tre stycken på. Oj, nu satte jag den ena paletten i den andra och högg ett hål. Det går bra nu. Vi ska se här. Okej. The fuck. Mycket lovande. Vi får se, jag råkade sätta i den här. Och den var också svinfin. Okej, vi får se vad det blir där. Men jag börjar i alla fall med de här matta. Jag tror att vi gör ett half cut crease idag, så det går undan lite. Det är ju min favorit. Jag börjar med en Luxy 213 som är platt och lite fluffig. Och jag tror att jag jag tror att jag kör Party Goals på ytterkanten som är en mörk grön. Och liksom sotar upp den här half cut creaset ordentligt. Det gör jag i första hand. Inte superpigmenterad, inte på en kladdig bas heller. Jag får packa på den ganska rejält för att få någon typ av färg. Och ändå tycker jag att den är lite fläckig. Inte jätte, alltså nu får vi inte glömma bort de här skuggorna. Kostar 20 spänn. Så not bad, men jag hade velat gärna se att den är lite mer pigmenterad. Den täcker inte riktigt locket liksom. Jag vet inte riktigt vad jag tycker. Ur ett skuggperspektiv tycker jag inte om den. För 20 spänn så tror jag att jag tycker om den. Men alltså den blir ganska lätt fläckig, det ser jag direkt. Om jag inte är helt liksom 100% försiktig så blir den väldigt, väldigt snabbt fläckig. Jag ska ta en fluffigare pensel. Det blir också för övrigt väldigt, väldigt grå på mig snarare än grön. Jag valde ändå den här gröna toppen för att jag tänkte att det kunde matcha när jag kikade på skuggorna i förtid. Blända inte så jättefint. Nej. Blända inte så jättefint. Jag ska ta en helt ren pensel. Och sen så kommer jag nu då att gå in med den lite ljusare gröna som är över den, som heter Lack, ni kanske vill se. Den är mer gulgrön typ, men vi köper den i alla fall och bländar den här och ser vad som händer. Och då tar jag en fluffigare pensel. Det här är en onumrerad, en från Morphe som också är ganska rivig. Det brukar hjälpa till att blända lite mer svårbländade skuggor. Så vi testar och ser, jag lägger den här liksom över då och ser hur det blir. Okej, den här ljusare gröna, mycket finare. Bländade också ihop det här ganska mycket bättre måste jag säga. Spontant så tror jag att ni ser att det är en ganska skarp kant emellan. Och jag kan inte göra någonting åt den tror jag. Jag kommer ta lite av den här mörka på toppen av den här penseln. Och se om jag kan liksom imitera en lite mjukare kant. Eller imitera, det blir väl tekniskt sett en mjukare kant. Men det är liksom inte den skuggan som jag la i från början som är bländad, utan ja, det blir liksom som ett lager till med lite mörkt. Ja. Alltså, den här ljusare gröna tog också fram det gröna i den andra skuggan. Så nu tycker jag att det ser ganska grönt ut igen. Och mindre grått ut. Men det kan bara vara jag också som har svårt att se skillnaden på det så här i de starka lamporna.
Överlag väldigt väldigt bra, I'm impressed. Jag kommer att använda, tänkte jag efteråt sen, den här Sugar Bowl, den orangea, på nederkanten utav fransarna. Men det lägger jag när jag har gjort min bas och det sen. Så jag lägger undan den lite. Vi ska ha skimmer där uppe och då tänkte jag att vi tar Emerald och antingen Rose Gold eller den här. Frågan är om jag tar den gröna här inne nu och sen skimrig orange här och så här, alltså förstår du, och så, ja. Jag tror kanske att jag lägger bara den här, här. Så kommer vi tillbaka till den liksom. Men jag hoppas att den här är fina, de här ser väldigt mycket mer lovande ut tycker jag. Vi får se, så det här är alltså Emerald, jag hoppas att den här applicerar fint. Åh, vilken besvikelse. Alla sa att de här var så bra, alla som har skrivit det bara shit, de verkar skitbra. Teknik och det som jag brukar testa ifrån ifrån Dollarstore brukar vara bara ganska bra. Men det här vet jag fan hörni. Nej. De matta var okej, speciellt för 20 spänn, men det här vet jag inte. Vi ska se vad som händer. Jag har nya naglar, de är så himla långa. Eller men de är inte himla långa, men jag kan inte komma åt överallt. Ja, det blev lite bättre med fingret. Okej, det blev ganska mycket bättre med fingret. Men för mig är det ett väldigt stort negativt eftersom jag inte kommer åt, tycker jag. Mycket bättre med fingret, det var ju skit också. Det är mycket fallout också, jag vet inte om det är för att jag måste jobba med dem så mycket. Jag vet inte hörni vad jag tycker. Men vi fortsätter med de orangea skuggorna och det. Jag vill ha lite pop of color på underfransarna man säger. Ska blända lite. Men bilen utanför brummar ihjäl sig. Men jag lämnar i alla fall så nu, det blev absolut inte dåligt men ärligt talat så finns det betydligt bättre skuggor på Dollarstore också. Från Teknik och så som jag hellre hade köpt. Om jag ska vara ärlig. Jag sveper bort det här. Ni vet vad vi kan göra innan vi går vidare. Jag har ju inte så ofta testat mascara på min kanal, men jag tänkte att vi skulle göra ett försök. Det här är i alla fall deras Base Serum in Tube. Och det här är alltså en genomskinlig mascara som man ska lägga som en primer. Jag ska också lägga den i brynen som en gelé. Och sedan köpte jag också en svart mascara. Och den här, nu ska jag, den här kostade 10 kronor, jag ska bara ta bort den här jävla lappen. Jag får panik på allting, alla lappar. Måste de sätta dem liksom mitt över? Det måste de kanske. Det här är i alla fall 183 Days Base Serum in Tube. Och det var någon som skrev i min smink- och skönhetsgrupp att de använde den här som bryngelé och det höll jättebra. Den är väldigt, det var för mycket produkt. Och jag har väldigt busiga bryn nu, jag skulle ha gjort ett brynlyft häromdagen men jag gjorde naglarna men jag har inte hunnit, jag hann inte. Tiden var inte så välplanerad. Så jag ska fixa de här hemma någon dag istället tänkte jag. Så gör jag ett nytt brynlyft till nästa nagelbyte. Nu ska vi se. Okej, det här gelén kommer i alla fall inte räcka för mina bryn. Men det här är ju inte en gelé, men det var bara någon som sa det. Jag ska testa lägga lite på mina fransar också. Den här fungerar också som, det står så här, skyddande basserum med bambufiber. Som funkar som grundfärg för mascara, men även som nattbehandling för ögonfransarna. Spännande tycker jag. Så jag lägger lite här nu, så kan den få torka medan jag... vad heter det? Så kan den få torka medan jag går vidare med basen. Gud vad svårt det var att göra mascara samtidigt som jag pratade. Jag går vidare med basen så kan det här torka. Och sen så kan vi, när jag ändå gör det orangea sen, så lägger vi på mascaran då. Så gör vi. Så nu ska jag svepa bort under ögonen. Okej, nu när jag drog ut det här och tittade mig själv i spegeln så är det väldigt grönt faktiskt. Jag gillade matta faktiskt ganska mycket. Inte det matta, eller inte det skimriga tyvärr, men vi får se, jag ska ju testa några till sen. Vi går vidare medan den där torkar, vanligtvis brukar jag göra klart ögonen helt, men not today, sir. Så, först då så har vi en primer oil, det här är en face, den här kostar också 10 kronor. En face, åh lappar, face oil primer, och det här är en ansiktsolja som kan användas som bas till sminket eller ensam. Den har vetegroda, solrosor, vilda rosor, arganolja och vitamin E. Ska vi se. Oj, vad den luktade mycket. Jag kunde gissa det. Vad
sprutar ut lite. Oh, väldigt mjuk. Jag är ju ett big fan utav vad heter det? Jag är ju ett big fan utav oljor på ansiktet. För alla hudtyper. Även, alltså jag vet att det låter konstigt, men jag är ett big fan även om du är oljig. Ärligt talat. Det gäller bara att hitta en ansiktsolja och en foundation ihop som man tycker bra om. Oh, I love it. Ärligt talat, den där kändes så himla bra. Jag vet, oljor är tyvärr ingenting som man kan ge ett jättebra första intryck på. Men den här kändes så bra. Lätt på huden, tunn, den känns oljig men inte så här. Om ni någonsin har känt skillnaden på en olja och en olja, till exempel en olivolja som är väldigt, väldigt flottig, fet liksom, och typ en, ja men en ansiktsolja, tänk typ, det är i för sig en kroppsolja, men om ni har testat någon gång Nux, deras body oil, jag har en sån här, fast det här är med skimmer, men ni förstår vilken jag menar, som sagt det här är skimmervarianten, men den här, så är det liksom skillnaden väldigt mycket på slippet, och det här känns väldigt, känns väldigt behagligt på huden. Så är det, det känns bra. Som sagt, svårt att säga någonting om en olja. Den här kommer jag definitivt att fortsätta använda. Den kändes jättebra, speciellt för 10 spänn. Fuck yeah. Det fanns inte någon foundation, och vad jag förstod det som så gör inte märket en foundation. Men det här är någonting som heter Dab on Stick. Konturpenna som kombineras bäst med, pulver och kräm och appliceras enkelt och jämnt. Den här fanns i 2 färger. Jag tog den ljusare, oj nu är jag jättedålig på händerna. Ja, det är bra. Jag tog den ljusare, färgen är liksom i locket och sen så är det en sån här dabbpenna. Jag tog den ljusare och jag tänkte att vi kunde testa lite hur den här känns innan jag går på, för jag har plockat fram en annan foundation som finns från Teknik på Dollarstore. Men jag tänkte att jag skulle bara se om det här kan användas som foundation eller om den är alldeles för kontorig. Jag ska testa här lite i min T-zon där jag vill ha mest täckning. Det här pratade jag också nyligen om i en video. När jag använder en olja som en bas, då gillar jag nästan alltid att använda borste snarare än svamp. Försök inte få mig att förklara varför, för jag kan inte svara på det. Men jag gör det, så jag gör även det idag. Okej, okay, wow, vad cakey. Men den hade fan hög täckning. Nu ska jag se här. Det här går nog faktiskt. Jag tror jag kör den här som foundation. Men som sagt, jag hade önskat att det fanns en kontorfärg. Den här är inte kontorfärg för någon, så jag vet inte riktigt vad de gick efter med den här. Den jag hade plockat fram var i alla fall Technics Pro Finish Serum Foundation. Den är skitbra. Den gillar jag skitmycket från Technic. Men vi kör den här vid ansiktet. Det är verkligen en högtäckande stick kan jag säga. So far so good, tillsammans med oljan applicerar den jättefint. Eller, jättefint, men alltså den kostar 10 kronor, så 10 kronor, jättefint. Det går liksom inte att jämföra med foundation som kostar 300 kronor, eller 200 kronor, eller alltså någonting annat. Utan, ja, för vad det är, jättebra. Det tycker jag. Vi blandar ut den här klart och ser vad som kommer fram. Okej. För 10 kronor är det här en sjukt bra foundation, även om det inte ens ska vara det. Den har hög täckning. Svar ja, den ser ganska kakig ut. Det gör den absolut, ska ni, vill ni ha lite zoom. För 10 spänn är den definitivt ganska kakig. Det tycker jag också. Speciellt runt näsan och runt munnen. Men alltså den är inte ful. Jag har dyrare, det här är jättedyra foundation som ser betydligt sämre ut än den här. Så jag är faktiskt inte arg på det. Det finns betydligt värre foundation än det här. Och det tycker jag faktiskt säger en hel del när en sån här produkt kostar 10 spänn. Tycker inte ni också det? Som sagt, ska ni ändå gå dit och plocka på er lite annat, så tycker jag definitivt att ni kan testa den. Vi har ju puder också då. Och den här kostar också 10 spänn. Hata lapparna återigen. 10 spänn. Och den här jag valde i färgen porcelain, där är deras loose powder shaker. Och hela jag är fortfarande oljig efter att vi applicerade ansiktsoljan. Borde jag gå och tvätta av mig kanske? Kommer jag göra det? Antagligen inte. Så den har en liten klisterlapp. Häller vi ut. Oh jävlar, mycket locket häller vi ut tydligen. Det ska använda en pensel till den och tror jag inte jag kan få upp den ordentligt. Ska vi se, jag tar den här tar jag. Det här är från Kaja.
Och det här är deras F05. Och sedan tar jag lite puder på den här. Testsätter lite innan jag... Oh no, jag tar inte den. Jag vill ha någonting annat, jag vet inte riktigt vad jag vill. Den här från Hiccup kanske. Tapered blush, vi ska se. Okej, nu ska vi se. Oj då, min näsa. Det är kaos. Hur blev det kaos där då? Hur blev det kaos där? Okej, pudret är inte bra. Skippa pudret. För det första luktar det som... luktar galet mycket så här gammal ros typ. Which I do not like. Jag kommer bara sätta lite här där jag känner att jag måste sätta. Jag hade tänkt att gå och handla i det här. Så sminket kan ju gärna få se helt okej ut. Jag kan ju ta av det när jag går, men... men alltså, so far så ser det här inte så himla pjåkigt ut. Det är... pudret är väldigt, väldigt talkigt. För er som vet, ni vet, alltså det är ganska tjockt eller vad man ska säga. Men det sätter saker, jag tycker dock att den är... ganska rosa i färgen. Och jag gillar inte doften. Och det är så här, man inhalerar 7 kilo och så dör man. För att den är så... så att... nej, pudret får vi nog skippa, hörni. Skål. Vi har klart ögonen tycker jag, så vi har det klart. Jag går in i Gossip igen då, som är den första av dem. Och sen kommer jag då ta den här. Orangea. Och kanske lite utav... nej, jag kör Sugar Bowl och Skinny Dip. Ser vad vi kan få till. Mm. Den är inte så pigmenterad när man... det var det jag sa lite uppe ju. Den är inte speciellt pigmenterad. Den blir ganska lätt fläckig. Och nu har jag inte en kladdig bas här på nedersidan då. Utan ett satt under öga. Och... ja, men alltså samtidigt, det blir orange. Och det blir faktiskt ganska fint. Jag tycker att orange och grönt är så himla fint ihop också. Men helt klart... inga superskuggor. I don't think. Överlag så brukar de här grejerna vara väldigt bra som sagt, för att det är priset och de är inte dåliga. Det tycker inte jag. Men de är ganska lågpigmenterade. Jag tar den här, jag byter till den andra då. Och går in i Burnt Flower och jag tror jag kommer ta lite Rosé Gold också. Nu behöver jag en annan typ av pensel. Vad ska jag ta då? Jag tar en snedsk... jag tar en snedskuren och ser vad som händer. Jag har inte sett mitt ansikte så himla, satt mitt ansikte så himla mycket. Så jag vill helst inte att det här ska ramla ner så himla mycket. Mycket finare än vad den matta var. Och den andra gröna, den här var väldigt mycket finare. Den här gillade jag mycket, mycket, mycket bättre. Jag tar en liten pensel och tar lite ut av den här då. Rose Gold här inne. Åh, också jättefin. Det ramlade ner ganska mycket, det är jag inte så big fan av. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga om de här. Jag tycker att de är okej. 20 spänn är 20 spänn. Men jag hade inte köpt dem om de hade kostat mer. Så får man avgöra lite. Om färgerna är någonting som man bara wow, best ever. Ja, då kanske. Men jag tycker nog inte att de är det. De är inte så unika heller. Så jag hade nog skippat det faktiskt. Vi går vidare med mascaran lite då. Och det här är någonting som jag inte... nej, men jag har en eyeliner. Vilken tur att vi inte har lagt... mascaran ordentligt, jag har bara lagt serumet ju. Vi har ju en Chewing Liner Black. Även den här kostade 10 spänn. Gud, den här är helt bort. Fantastiskt. Åh, klisterlappar. Det är bara jag som får panik. Jag kan inte ha något sånt här kvar på mina grejer. Nu ska vi se. Det här är alltså en dip liner med en... jag tror det skulle vara hårstrån. Men det är faktiskt en typ en fälttipp liksom. Ganska bekväm att hålla i dock. Vi ska se. Däremot så kan jag inte ställa den på håret. Jag måste lägga den ner. Det gillar jag inte. Vi flickar till en liten eyeliner så får vi se hur det blir. Och det här kan jag inte göra under tiden som jag pratar, kan jag lova. Så jag gör en eyeliner med en liten vinge så får vi se. Okej, nu är inte jag världsbäst på att göra eyeliner på mig själv eftersom inte jag tycker att jag passar i det. Så har jag inte det så ofta. Men wow. Den här var jättelätt att göra med. För det första så är den super super smal. Och den är pigmenterad utan att vara för rinnig. Den blir inte fläckig. Jag hoppas att den torkar fint också. Så tror jag säkert att det här är en vinnare. I sådana fall är det här bäst hittills. Om den torkar lika fint som den applicerat. Vi testar nästa öga också. Okej, det blev inte den bästa eyeliner jag har gjort. Men ärligt talat så bryr jag mig inte. Däremot
så bryr jag mig. I made a boo-boo. Okej, jag vet inte vad det var för någonting jag sa. Jag slängde iväg den där långt bort. Men alltså, wow, den var jätteenkel att jobba med. Det blir verkligen kolsvart. Det heter också att den är, det heter Swing Liner Black Glossy. Och jag tycker också att den är ganska glossy, men den är inte helt, utan den är typ lite, den är inte matt, den är inte heller riktigt glossy. Jag tycker den är jättefin. Älskar den, kommer definitivt använda igen. Den var supersmal och superenkel att jobba med. Nästa gång jag kommer till Dollar Store ska jag nog picka upp de andra, för det fanns i flera färger. I really, really like it. Vi testar mascaran lite nu, hörni. Så ska vi se vad vi tycker om den. Jag är ju ingen jättestor mascara-fan, det vet ni. Jag använder nästan exklusivt lösa konferenser. Men jag har gått igenom nästan en hel tub nu. Jag är på vecka 7 nu av Depends fransserum. Och jag kan avslöja nu att jag ser väldigt, väldigt stor skillnad. Så att mina fransar mår väldigt, väldigt bra nu. Så, men den här är inte svart. Åh nej. Skimrande mascara i sjöjungfrufärg. Det kan jag inte använda. Ska vi se hur färgen är? Nej men gud. Nej. Då, ja. Oh lord. Någon måtta på galenskapen får det vara, hörni. Jag tänker inte ha en blå skimrig mascara på mig. Någon ordning får det faktiskt vara. Jag springer och sätter på mig ett par lösa konferensar ändå då. Och sen så går vi vidare med den här videon. Oops. Så, nu har jag tagit på ett par fransar. Det här är Your Lashes i stilen Ciara. Älskar Your Lashes. Det är helt sjukt för mycket jag använt dem på senaste. I'm very excited. Okej, vi går vidare. Jag tänkte att vi skulle göra lite bryn. Och det här är ett litet brynkit. Brow Game Kit. 20 spänn. Nu jävlar lapphelveten blir panikig. I den här så är det en liten, liten pinsett. En liten typ såhär sponge applicator och en liten borste. Och det här är ju hur jag älskar sånt här. Jag tycker det är så nice. Men jag kommer i alla fall att använda mina egna penslar. Men jag tycker det är helt, och en liten spegel. Alltså förlåt, men här är den bästa resegrejen ever. Det här är en pensel från Morphe som jag kommer använda. Den går inte att titta i dock, jag ser ju ingenting. Så ska vi se, börja med att borsta dem lite. Den där gelén eller serumet har inte gjort ett dritt för att hålla dem kvar, men det gör ingenting. Så jag tar den mörkaste skuggan av dem. Och jag gillar ju som sagt inte så jätteifyllda bryn. Oh, jävlar vad mörkt den var. Jag gillar inte så jätteifyllda bryn längre, men tydligen blir det så idag. För den här var så mörk. De är också extremt oplockade, mina bryn. Nu ska vi se. Behöver nog en bättre spegel. Som sagt, oj, oj, oj! Vad mycket pigmentering. Det här har nog varit en bättre ögonskugga, tror jag. Oh! I'm scared, de har own brows. Helvete var pigmenterad och väldigt, väldigt varm. I do not like it. Åh, jävlar! I'm scared. Jag har inget rouge och inget solpuder, för det fanns inte. Jag har en highlighter och lättprodukt, settingspray och så vidare. Så jag går bara och sätter på lite rouge och lite bronzer och sedan så fortsätter vi. Det här börjar ju faktiskt att se helt okej ut, så jag kanske vågar ge mig ut så här ändå. Vi kör Moon Highlighting Palette. Det fanns två varianter, men den andra varianten hade lite för mörka för mig, trodde jag, för att jag skulle kunna använda den som just det, en sån highlighter. Så jag tänkte att vi kör den här, och den ser alltså ut så här. Och jag tänkte att jag skulle använda den här som är mer, ska vi se, hata sånt här, mer peachy. Oho, luktade inte lite, liksom skunk. Nu ska vi se, så vi kör den här typ mer champagnega. Åh nej. Åh nej, det är värst. Oj oj oj, vad värst. Alltså, om ni ser det så här rakt framifrån så ser ni att det inte är någon lyster, utan det blir som stora glitterkorn åt sidan. Och den är jätte så här, så det blir jättesträckigt. Åh. Nej. Är det här, köp inte de här grejerna, hörni. What the fuck. Det är inte mycket som jag tycker om, eller? Nej. Det här ser inte ens ut som samma färg i den här. Åh, herregud. Läppprodukt, det här är
183 läpppenna i färgen Flash. Och det är som en marker, förstår ni? Alltså, som en... Inte som en krita liksom, utan... Åh, herregud, det är det. Det känns som att jag målar med en tuschpenna. Jag måste läsa igen. Graphic Metallic. Åh, gud. Åh, gud, den är metallic. Det är typ som ett jätte uttorkande liquid lipstick. Åh gud, mina läppar. Jag känner hur livet suger ut dem. Hell to the no. Hell no. Åh gud, hur ser jag ut? Oh, setting spray. Gud, jag måste läsa innehållsförteckning. Gud, det finns ingen. Är det ens lagligt? Att inte ha det. Det är i alla fall... fixeringsspray med lyster som ger en uppfriskande kick. Skakas före användning. Åh nej. Den är så gullig. Åh gud. Åh gud, den har glitter i sig. Åh gud vad den luktar. Åh herregud, nej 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 nej. Jag kan känna alkoholen. This is worthless, fix och glow. Gud, jag måste ta reda på vad det är i den här. Det är synd för att den är ju så söt. Jag dör ju. Men aj, mina läppar. Ja, vad ska jag säga hörni? Det här är helt klart en miss. Alltså det är det. Vill ni ha en så här billigt smink så tycker jag att smink från till exempel Glam of Sweden, Teknik, W7 etc. Det finns så mycket, mycket, mycket bättre budgetsmink än det här. Eyelinen är jag jätteimponerad över, den kommer jag definitivt ha kvar. Jag gillar också ansiktsoljan. Men det är ungefär det. Ärligt talat alltså, I don't like it. Men så är det i alla fall. Hoppas att ni tyckte att det här var roligt. Det tyckte jag, det var en jätterolig video att spela in. Glöm inte bort att ni jättegärna får prenumerera innan ni går härifrån. Lämna gärna era åsikter här nere. Om ni har testat någonting eller är sugna på att testa någonting. Gud, hela min hud bara efter settingsprayen. Men tack så jättemycket för att du är här som sagt. Ha det jättebra.